Energiflöden och entalpi och så lite om apparater. Entalpi kommer från entalpein på grekiska, att värma in. Men för oss är det bara någon form av energi. Inner energin pratade vi lite om tidigare. Det var James Joule som började studera det väldigt allvarligt. Började studera det seriöst. Och entalpin är bara inner energin plus tryck gånger volym. Och det är energin för att putta bort omgivningen som är det här PV. Specifik entalpi lilla h är stor h genom massan. Har vi en process vid konstant volym så är det som att ha en rigid behållare. Men ofta så är det inte det vi är intresserade av, utan vi är ofta intresserade av konstant tryck. Vi ritar det med en massa som är på en pistong. Vi menar ofta att det är konstant atmosfärtryck eller så. Men vi ritar det i alla fall. Tänk gärna så här, när du ser konstant tryck så tänk det här bilden här. En ideal gas beskriver förhållanden mellan de här storheterna, men den är inte alltid giltig. Fasövergången vi redan pratat om. Om du värmer en isbit så smälter den. Om du värmer vätska så kokar den upp till gas. Men det här kostar visst mycket energi som man gör med att bryta strukturer i den mikroskopiska beskrivningen av de här ämnena. Slår du upp det här, de här värdena i tabellkursboken, så ser du att de är ganska stora. Smältentalpin för is är 334 kilojoule per kilo. Och för vatten kostar det 2257 kilojoule per kilo i en viss situation att förånga. Så det här är en stor energi för bara ett kilo. Och det kommer att användas sen i energiteknik. Det som är viktigt här är att det här är alltså värmen som frigör sig och absorberas vid fullständig fasomvandling. Förr kallades det latent värme. Så förr hette smältentalpi, kallade man smältvärme. Men eftersom värme för oss inte är en egenskap, utan det syftar på den gamla kalorikteorin som vi inte använder oss av längre, så ska vi hellre säga smältentalpi. Det här det är bara en form av energi. Det används ofta när man har konstant yttre tryck, så pratar vi om smältentalpi. I början av kapitel 5 i boken så är det ett ganska korthugget bit om flödesmekanik. Det de egentligen bara vill säga är några enkla former för hur man räknar ut någonting om tillstånd för öppna system, alltså kontrollmassor. Och där använder vi ofta entalpi som tar med flödesarbetet P gånger V. Så har du massa in och massa ut, så är massa bevarad. Det vill säga, om det skiljer hur mycket som flödar in och flödar ut i kilo per sekund, så kommer du ändra hur mycket kilo per sekund som ändras här i systemet. Förutom om du har ett stadigt flöde, då kommer, om du flödar in lika mycket som det flödar ut, så kommer inte systemets massa att ändras i tiden. Vi kan ha särskilt enkla flöden där densiteten inte ändras. Då kan vi ta M prick. M är ju rå gånger volymen. Så ändras inte densiteten, så är massflödet, helt enkelt densiteten gånger volymsändringen i tiden. Och i boken visar de att volymsändringen i tiden är hastigheten. Här menar jag hastighet med stort V. Boken har två olika typsnitt för hastighet och volym. Jag försöker bara säga till vad som är vad. Just det här är V-hastighet. Oftast för mig är stora V-volym. Stora A här är tvärsnittsarean av någon visst ställe på ett rör, till exempel som det här flödar förbi. Vi har inte alltid en kompressibelt flöde. Till exempel i en kompressor så ändras densiteten under processen. I en värmemaskin har vi en fluid som går igenom olika komponenter. Och fluiden, arbetsämnet i det här systemet, kan vara en gas eller en vätska. Kom ihåg att vätska, liquid, det är alltså flytande form, medan fluid kan vara gas eller vätska. Så vi har ungefär fem komponenter med lite varianter. Jag tänkte göra en snabb sammanfattning av dem. Ett munstycke eller dysa, på engelska nozzle, är något som ökar hastigheten hos en fluid. Har vi en hastighet här så blir hastigheten högre när den passerar munstycket. Medan en diffuser är något som minskar hastigheten hos en fluid. Så exakt hur det funkar är något som vi inte kommer att studera så mycket på den kursen. Utan för oss är det viktigt bara att det ändrar egenskaper hos fluiden, till exempel rörelseenergin i fluiden. Medan en kompressor är något som ökar trycket. Så vi måste pumpa in arbete här. Lilla W är arbete per kilo. Det kan eventuellt fara ut lite om vi inte har isolerat termiskt. Men i alla fall så gasen som kommer in här kommer ha högre tryck när den far ut om vi pumpar in arbete och komprimerar den. Är det en vätska här inne? Är den här fluiden en vätska istället för en gas, så kallas det en pump. En turbin är väldigt snarlik. Om vi tittar på den här bilden ser vi att här var det arbete in och nu har jag skrivit arbete ut. Så vi sänker trycket som en fluid. Het gas med högt tryck kommer igenom, då sjunker trycket och vi får ut arbete ur turbinen. Låt mig ta ett exempel med kompressor. Stadig komprimering, så ser vi att eftersom Esius prick är noll, så är E in prick lika med E ut prick. Och eftersom de här är lika,
så är entalpin plus arbetet in, entalpin i allmänna tillståndet plus värmen ut. Det här är ju in-energin, det här är ut-energin. Vi säger tillstånd 1 in, tillstånd 2 ut. Vi har samma flöde här som är bara en ingång och en utgång, så det kan inte smitta iväg något kilo per sekund någon annanstans. Eftersom vi pratar om konstanta flöden i boken så gäller de här ekvationerna med eller utan prickar när man skriver dem så här. En annan komponent är ett spjäll eller en strypventil eller en porös plugg. Man minskar trycket genom att ha något som är i vägen. Så du har något viss entalpi och någon viss temperatur här. Och du kommer ut med någon viss temperatur och samma entalpi. Trycket minskar över den här ventilen. Men inget arbete utförs, så entalpin hos det här flödet är konstant. Det kallas en Joule-Thomson-process efter James Joule och Thomson som sen blev Lord Kelvin. Strypning kyler ofta fluiden, men inte alltid. Det vill säga T2 är ofta mindre än T1, det är till exempel en del kylskåp, men inte för alla fluider i alla situationer. Och det här står mer om i kapitel 12.5. Alltså en Joule-Thomson-process, alltså en konstant entalpi-process med en strypventil som minskar trycket. En blandkammare jobbar istället med temperatur. Om du har två temperaturer som kommer in, kanske varmt och kallt vatten, så blandar du dem så får du ut visst mycket temperatur här. Och ett typexempel kan vara i en dusch så kommer det in visst mycket varmvatten och kallvatten, så vill du ha en viss temperatur att duscha med. Det kan vara att det tappar energi ut i den här processen, om inte det här är perfekt isolerat. En värmeväxlare är ganska likt en blandare. Vi kan tänka oss en ingång och en utgång. Men själva värmen som kommer ut här tillåter att ändra temperaturen på någonting annat. Så vi kan använda den här för att värma eller kyla det som är bredvid. Och för att det här ska bli effektivt så gör man ofta inte som det är ritat här, utan det här är en schematisk bild. I praktiken vill man ofta ha så mycket area som möjligt, så man kan låta den ena vätskan passera en väldigt, väldigt tunna plattor och ge så mycket kontaktarea med den andra vätskan som möjligt för att de ska effektivt kunna växla ut värme. Så slå gärna upp det här om du tycker det är intressant. Men för oss kommer det vara en schematisk bild att du växlar värme mellan två delsystem. Och nu är det bara kvar att sätta upp komponenterna och bygga värmemaskiner.